Mix, mix, mix. Hej och välkommen till en ny video på kanalen. Mitt i veckan sådär, känns lite trögt, eller hur? Vad tycker ni? Idag tänkte jag att jag skulle spela Sims igen. Så jag tänker vi gör mig till en liten, liten ruta så får vi upp liksom det jag spelar med då. Och det står så här, välkommen tillbaka! Jag kan hämta presenter, spännande. Daglig göromålslista, Kom ihåg att umgås, en ny look för en ny dag, förbättra din livsstil, visa lite ambition, gör det bästa av dagen. Vi ska försöka göra den, för då går man liksom lättare upp i level. Paketerbjudande, det struntar jag i. Vad var det första vi skulle göra då? Genomföra en relation eller familjeaktivitet. Oj, det blir svårt när man bor själv sådär. Måste jag säga. Jag är fortfarande baristaklädd här. Men det stod bland annat också att jag skulle försöka fixa om. Vad var det? Förbättra en livsstil. Skaffa nya föremål, kläder eller släktklenoder. Det tycker jag vi kan. Det är ett bra uppdrag. Jag vet inte om man kan skaffa nya möbler. Jag antar att man gör det här. Vi har ju faktiskt ingen kök. Så det skulle ju vara bra om vi fixar någonting vi kan. Alltså en ugn eller något sånt. Det kan ju vara på tekniken, inte vet jag. Här känns som det är mer skåp, det är party. Dörrar, rum, golv. Inneväggar, ytterväggar, det är bara sånt där. Kök. Där skulle vi nog ha gått in från början. What? Lär dig matlagnings... Det är låst. No. Hur låser jag upp den här då? Lär dig matlagningshobbyn, okej. Okay. Hur kan jag lära mig matlagningshobbyn om jag inte vet hur jag liksom... Om jag inte ens kan laga mat liksom. Har vi några grannar förresten? Det skulle jag vilja veta. Vi tar på åk. Och så ska vi se var vi kan åka någonstans. Parksidan. Vi kollar vad som finns där. Nu kör vi. Kila bort till Issy modebutik. Där kan vi ju köpa någonting. Det där är bara reklam. Men hallå, jag vill ju inte in på baristan som jag liksom... som jag jobbar på hela tiden. Gud vad tråkigt. Ja, vi jobbar lite i alla fall. Hallå där! Vi kan ju umgås med en främling kanske. Vi visar hem. Jäklar vilket jäkla hem modemästaren har! Shit, så fint! Vi får starta den här aktiviteten som finns här, så kör vi. Ida blir klar på en egen hand om en... Nu kör vi! Vi kör... Vi får ta bort lite kaffe. Så, det var det klart. Då är det dags att köra nästa uppdrag. Jag antar att vi måste plocka upp dem där. Vi ska blötlägga kaffe. Viktigt. Än så länge är jag fortfarande rätt så dålig på det här med... jag har inte spelat så jättemycket Sims-mobilen. Det känns som att jag liksom inte riktigt hunnit. Det är mycket det också. Vi fixar en kaffe också. Det är viktigt. Kanske om man fixar kaffe så här så kan det ju faktiskt vara så att man blir bättre på matlagning eller någonting. Eller får typ lite matlagningsintresse. Vi får väl hoppas på det. Okej, vi kan ta risker nu vid tiden också. Oj. Okej, men DB är ju... Hur mycket aktivitetspoäng har vi? Kom igen.
Ja, det där gick inte så bra, men det är ju så, man lär sig genom att misslyckas, så är det ju. Vi ska se om det är någon mer som behöver hjälp. Här är jättemånga som vill ha hjälp. Mejsla bort tuggummi. Gud vad fräscht. Någon som satt lite tuggummi där alltså. Trevligt. Okej, jag känner typ att... Jag känner mig nöjd med mitt jobb för idag. Jag vill åka hem nu. Eller kan man hälsa på någon kanske? Okej, där byter vi utseende. Ja, men det behöver vi inte göra. Vi åker hem, för vi har inte så mycket annat vi kan åka till. Det är antingen jobbet eller hem, liksom. Men då åker vi hem. Så! Åh, kan man inte hälsa på någon av de här som går förbi här? Tjena, tjena! Vi ska se om vi kan presentera oss vänligt till den här personen. Det gick ju bra! Okej. Så här kan man ju också börja umgås med lite folk som går förbi, liksom. Vi presenterar oss vänligt för den här också. Nice! Och så kanske vi kan... Vi berättar ett skämt, det är alltid bra. Alltså. Okej, den andra killen stack med att jag började prata med den här. Fråga om helgen, det blir bra. Det måste ju vara i, att göra listan måste ju vara typ umgås eller skaffa en relation. Nice. Oj, vi ska diskutera lite till. Småprat i smäskiga snacks. Här får du, det är inget suspekt, jag lovar. Man kan ju fundera liksom. Hur ser det ut med min... Oj, jaha, jag bjöd in den här andra. Ja. Vi kan väl berätta någon skämt till honom också. Det är alltid bra att berätta skämt, hörni. Det funkar alltid för de flesta. Okej. Vad ska vi göra här inne då? Det är kul att få lite främmande sådär. Men jag vet inte riktigt vad vi ska... göra liksom. Jag skulle vilja starta en aktivitet, men det kan jag inte göra just nu. Inte än i alla fall. Och kolla, klara aktiviteter och få dina belöningar i aktiviteter. Jag har inte fått några belöningar än. Alltså hur är det egentligen med om jag skulle vilja levela upp lite? Jag skulle ju behöva göra det. Jag är bara level 2 än så länge. Jag har ju rätt så bra med cash. Har jag ju typisch. Det beror på vad allting kostar då. Men om jag gör så här, men går till min gubbe och ändrar utseende. Nej, tjejvis. Vi gör så här, vi går tillbaka här. Här såg jag att man kan göra någonting. Jag är ju kompis med Damien, Josh och Bella. Och jag skulle ju vilja liksom åka och göra någonting. Det är typ det jag känner. Kan man inte åka och hälsa på någon granne eller någonting? Karriärsamlingar, upp och hoppa. Mikrovågsugn. Föremål till hemmet, samlingar. Det där har vi. Skulle ju bara behöva till ett kök, det hade ju varit så nice. Om vi går tillbaka till köket här. Jag måste bli bättre. Level 8 står det att jag måste vara. Shit, i så lång tid. Nice, ännu mer pengar. Ännu mer cash. Jag undrar om vi skulle kunna så saker. För det gjorde vi ju förut faktiskt. Vi ska börja med, vi har den här
faktiskt. Vi kan väl placera ut den som en lite så här entrégrej. Behöver vi inte ha här trädgård, tänkte jag kolla vad som finns när det gäller trädgård. Där är nog bara bygg, matsalskap, badrum, sovrum, vardagsrum, hobbyer, barn och bebis, utomhus, yes! Okej, om jag vill odla någonting, då har jag bara det här. Det här är ju bara buskar. Så jag kan inte odla någonting än. Det enda vi kan göra det är typ att åka och jobba. Och det känns ju lite så här. Vad tog Ida vägen nu då? Så, städa av bord, det behöver vi göra. Vi åker tillbaka till jobbet, vi måste ändå göra det. Perfekt. Kom igen. Ge en latte till kund, det är våran grej. Det här passar oss bra. Hur långt har ni kommit på Sims? Det kanske hade varit bättre om jag hade hunnit spela lite så här offline, tänkte jag. Men gud, jag undrar vad hon spraklar. Hon bara spak. Ser ni vad händer med henne? Jag undrar verkligen vad som händer. Ja, vi har inte så jättemycket vi behöver göra. Vi ska prata lite med kunden här. Hoppas att allting är bra. Snart är vi klara med vårt skift faktiskt. Och då kanske vi får lite mer poäng. Så vi kan göra någonting. Skrubba av en fläck. Jag tycker det borde vara otrevligt när man sitter där på ett café och fikar. Och så typ kommer jag där liksom och typ skrubbar och har och fixar och det. Vad är den här? Okej, vi testar. Och nej, vi städar cappuccino. Cappuccinon. Maskinen, jag vågar fastän inte chansa på att göra en latte. För att det är lite svårt. Risken var ju att jag spillde ut det liksom. Vi ska se, gör en elegant te, det blir perfekt. Nej, men hur långt har ni kommit på det här egentligen? När ni, vi ska se, det 60 har vi. Ta en kaffe och gör en kaffe också. Vi är snart klara faktiskt med vårt lilla uppdrag här. Så där, vårt skift är klart nu och det känns jätteskönt. Och nu har vi fått lite mer belöningar så vi kanske kan göra någonting med de belöningarna. Så vi tar och åker hem. Och hem. Så får vi se vad som finns att göra. Vi kan se att göra listan. Hur mycket behöver vi göra? Visa lite ambition. Samla in. Den har vi gjort i alla fall. Så det är sjukt bra. Förbättra din livsstil vill jag jättegärna göra. Frågan är lite hur man gör den. Ja, man tänker typ att det borde bli så här om man jobbar som barista. Så borde det ju bli så att man vi ska se, har vi någon mat i kylen? Nej, det har vi inte. Hur mår vi då? Vi kanske behöver ta en dusch. Vi tar en kall dusch idag för det är så himla varmt. Nej, gud vad gulligt. Värsta midsommar. Oj. Kläderna såg lite så här. Vad har den här personen råkat ut för egentligen? Så vi kanske Ida är upptagen, ja. Vi tar och slappnar av lite. Eller nej, för sig, den fick jag inga poäng. Så vi tar och sover, för där fick vi en powernap, för där fick man faktiskt poäng. Man fick kraftpoäng och massa andra bra poäng som man behöver. Vad vill ni att jag mer ska göra i The Sims mobil? Just nu så är jag lite för dålig level för att hitta på någonting så här mer som gör att det blir lite mer variation och så. Så ni kan väl kommentera det nere i kommentarsfältet. Så ses vi. Hej då!